välkomna tillbaka till mig. Idag så tänker jag bjuda er på en storytime. Men det kommer inte vara en sån här vanlig storytime som man brukar få höra på YouTube. Där det brukar vara något knasigt som har hänt, inblandad med massa alkohol och drama och fest. Utan de här storiesarna som jag tänker berätta för er nu är väldigt seriösa, rättare sagt. Och de här tänker jag dela med mig av, för vi har ju precis haft den här stora MeToo-kampanjen och den pågår ju fortfarande. Och är det så någon av er har råkat missa MeToo, så är det alltså en hashtag som heter MeToo, och den har kvinnor över hela världen delat på sina sociala medier ifall man har blivit drabbad av man har blivit sexuellt utnyttjad utav män eller sexuellt trakasserad eller på något vis blivit orättvist behandlad av män på ett sexuellt vis. Och det har jag varit med om. Och det här har jag varit med om flera gånger. Alltså fler gånger än vad jag kan räkna faktiskt. Men det är vissa få, några få stunder i mitt liv som jag nog aldrig kommer glömma. För att det har varit fruktansvärt orättvist. En utav historierna har jag inte berättat för någon. Och jag tänker börja med den. Det här är skitjobbigt för mig att prata om, eftersom jag känner fortfarande lite skam. Men det är just därför vi har den här kampanjen MeToo, för att vi ska kunna dela med oss utav saker och ting. Storyn som jag ska berätta nu utspelar sig när jag var cirka 18 år gammal. Och jag minns den här dagen och kvällen så pass väl, för att vi befann oss på en nattklubb och vi skulle spela in en musikvideo för Sean Banans senaste låt. Det började som en väldigt rolig grej och det var väldigt oskyldigt och jag tyckte det var jättekul, för jag älskade att visa upp mig och vi hade på oss väldigt små kläder och liksom kände oss snygga och fina, precis som det ska få vara. Inga konstigheter. Den här inspelningen tog ett tag, så den höll på från kanske tidig eftermiddag till sen på kvällen, tills det faktiskt började bli nattklubbstid. Så när vi blev klara med den här musikvideon så minns jag att några nattklubbsägare utav den här klubben som vi befann oss på kom fram till oss och ville bjuda oss på shots. Det tyckte jag och tjejerna jag var med var jättekul. Jag kommer inte riktigt ihåg vilka tjejerna var. Jag tror att det var min vän Bella med, men jag minns inte riktigt. Och vi ville jättegärna shotta och ja, festa. Så säger ena nattklubbsägaren till oss att vi kan följa med ner till köket, för att där har de ännu mer sprit. Och där så har de stora flaskor, så vi slipper ta shots och betala för det. Vi fick alltså gratis alkohol. Och det är nu vi kommer till läske. Jag har druckit direkt ur Jägermeisterflaskan och plötsligt så blir jag inte mig själv. Plötsligt så händer det saker som jag inte har någon kontroll över. Och jag har svaga minnen utav vad som hände den kvällen. Som sagt, jag har inte berättat det här för någon. Nattklubbsägaren tar in mig till något litet lager. Minns inte riktigt var det var för rum, eller det enda jag kommer ihåg att det var till vänster utom köket. Och jag minns att han tvingade mig utföra oralsex på mannen. Jag har, när jag tänker på det här och de här små minnena som finns kvar, så vill jag spy. Jag kommer inte exakt hur han såg ut. Jag kommer ihåg att han hade svart hår, svart krulligt hår bara, och kostym på sig. Men så mycket mer kommer jag inte ihåg. Jag skulle aldrig känna igen honom om jag gick förbi honom på stan. Jag minns att det här hände. Jag kommer ihåg det. Och jag kommer ihåg att han kallade mig för vidriga ord medans. Att jag var en slampa. Och andra liknande ord. Och så det här hände då. Och sen när vi var klara, eller han var klar, rättare sagt, så släppte han ut mig igen till köket. Och jag minns att de andra var kvar där och festade. Som att ingenting hade hänt. Jag tror inte de andra förstod allvaret och jag tror inte någon av dem förstod riktigt vad som hade hänt. För sen är det svart. Jag minns ingenting.
tills jag får bilder igen utav att jag springer på stan utan mina skor. Jag har ingen aning om hur jag hamnade på stan. Jag har ingen aning om vart mina skor är. Och jag minns inte ens hur jag kom hem den kvällen. Så den kvällen tvingades jag under, alltså när jag var drogad, att utföra en sexuell handling på en man som jag inte kände, som jag inte ville ge den här sexuella handlingen till. Och jag blev alltså sexuellt utnyttjad den kvällen utav en nattklubbsägare på den här nattklubben som vi befann oss på. Och den här historien har jag velat förtränga, för att jag har varit med om många hemskheter, men det är aldrig någonting som har gått för långt. Om du förstår vad jag menar. Jag har alltid liksom kunnat säga nej till slut, även om det var jobbigt. Jag har kunnat skrika, jag har kunnat slå personen i värsta fall. Men den gången så gjorde jag någonting femman som äger nattklubb och som nu går på fri fot. Jag vet inte ens vem det här var. Jag kommer inte ihåg vem som tvingade sig in i min mun. Jag minns inte den där. Alltså, och det jobbigaste av det här är, tror jag, är att jag har säkert gått förbi honom eller hälsat på honom nu flera år senare och varit jättetrevlig, för att jag är en trevlig person. Och han har tänkt så här, jag har liksom varit inne i hennes mun och hon minns inte det här. Det är så förnedrande, så att det finns inte. Det är så jävla förnedrande, det är pinsamt. Nej, det är inte pinsamt, det är bara hemskt. För det är inte pinsamt för mig. För det här händer kvinnor varje dag. Det är pinsamt för honom och för alla andra män som gör en sån här grej. Att man ska tvinga sig på unga tjejer, lura dem på sånt här sätt, för att få sin vidriga vilja igenom, som att det är det viktigaste på den här jorden. Så att mäns vilja är vår lag. För det är inte. Så jag har alltså blivit totalt utnyttjad av den här mannen som är mycket mycket äldre än mig. Och han får leva vidare. Och han bryr sig säkert inte. Jag tänker på det här ganska ofta. För att de här minnena fick jag tillbaka först bara för 2 år sedan. Och sen jag fick tillbaka de minnena, de här flashbacks nästan, så har jag inte kunnat sluta skaka av med dem. Och tankar går, vilka var tjejerna jag var med? Vilka var de? Jag kommer inte ihåg. Blev de våldtagna? Vad hände med dem? Varför, hur kom jag hem den kvällen? Händer det något mer? Jag vet inte hur jag ska gå tillväga, och det var så länge sedan nu också. Så den här MeToo-kampanjen startade, blev jag så rädd, för jag kunde inte sluta tänka på det här då. När jag startade min blogg också, då hade jag 3 stycken managers som jag pratat väldigt mycket om genom hela min karriär. Den värsta utav dem var han försökte bli ihop med mig när han var kanske 35 och jag var 16 år. Han försökte ha en relation med mig och han försökte tvinga sig på mig flera gånger. Och gjorde inte jag det så skulle de stänga ner min blogg och ta alla mina inkomster. Min blogg på den tiden var det största jag hade åstadkommit. Jag hade liksom inga höga förhoppningar om mitt liv och jag trodde inte jag skulle bli någon framgångsrik person. Men bloggen hade jag lyckats skapa. Så för mig var det så, det var så, alltså tanken att någon skulle ta bort det jag har skapat själv utan någon annans hjälp, det var för mycket för mig. Så jag gick med på grejer som jag aldrig borde ha gått med på. Och jag borde ha bara sagt, dra åt helvete din vidriga pedofil. Och jag borde ha bara sprungit därifrån, men jag kunde inte. För de skulle ha stängt ner det enda som var mitt och det enda som gjorde mig till någon speciell. För jag kände mig speciell och
Det är inget fel med att vilja känna sig speciell. Och återigen så blev jag utnyttjad av en man för att jag var kvinna. Och folk har mage att komma fram till mig idag och säga så här: du utger dig för att vara feminist, för att det är trendigt, för att du försöker få media. Men vad skämtar ni med mig? Förstår ni hur det är att vara kvinna? Nej, det suger. Alltså det suger att vara kvinna. Och det suger inte på grund av att vi har blivit födda och ser ut så här, utan det suger för att män ser ner på oss kvinnor. Och det gör de än idag. Den här skeva uppfattningen om oss kvinnor lever kvar än idag. Och det är helt sjukt. Så kom inte och säg till mig att jag är feminist för att det är trendigt. Jag tänker inte ta sånt här bara för att jag är född till kvinna. Så jag tänker kämpa så gott jag kan. Och jag tänker ändå se ut precis som jag vill. För att det har jag fan med rätt i. Alltså jag blir ledsen och arg på samma gång. Det är svinjobbigt. Och jag hoppas verkligen att ni tjejer, men också ni killar självklart, som tittar på det här, inte behöver uppleva sånt här. För att det finns så pass många som kämpar för feminism. För feminism behövs så vi slipper bli anfastade. Så vi slipper bli våldtagna på nattklubben. Så jag slipper bli drogad och få en penis i min mun utan att jag har någonting att säga till om det. Feminism är så förbaskat jävla viktigt. Även i Sverige. Det spelar ingen roll hur långt vi har kommit i jämförelse med andra länder. Vi är inte klara. Vi är inte klara förrän en ung tjej kan promenera från en nattklubb mitt i natten utan att känna sig minsta rädd. Vi är inte klara förrän tjejer i Afrika eller vart de än befinner sig i världen kan gå till skolan och ha samma rättigheter som killar. Att tjejer ska kunna få lära sig skriva och räkna och få lika mycket betalt sen på jobben de jobbar som män får. Då börjar vi närma oss någonting. Det är en lång väg dit, hörni. Tack för att ni tittade. Och tack för att ni lyssnade. Och fortsätt sprida MeToo, för att det är så jävla viktigt. Ta hand om mig.